Hejsan hejsan allihopa och välkomna till Svenska Utmaningar. Idag ska jag åka till Varberg och besöka Håstensgrillen. Det ska bli riktigt riktigt kul faktiskt. Jag ska prova på en av de största menyerna som de har där. Ja, jag har inte gett mig av än, men jag är på väg i alla fall. Nu sitter jag i bilen och jag har inte varit närmare. Så får vi se hur det går. Hej då så länge. Jajamensan, vi kör på här. Det är cirka 8 mil kvar. Jag kommer vara framme om lite över en timme, så det är bara att köra på. Så där. Då har jag kommit fram till Håstensgrillen här borta. Där. Det har tagit ungefär 3 timmar och 40 minuter att åka hit. Det var en liten bit, så ja, jag har inte ätit idag, och fruktansvärt hungrig, så det passar ju jättebra. Men jag har precis varit inne och frågat om det går att filma lite här, och det var inga problem, sa han. Så ja, låt oss sätta upp lite saker nu, så ska vi se om det går där. Jag är nervös redan nu. Så där, då har jag gått in här och spanat in lite på menyn här, och jag har den där rackaren där uppe. Den ser riktigt intressant ut, så jag tror jag kommer välja den faktiskt. Big Brutal Viking Insane Monster Steak. 2 kilo. Ja, vi får se hur det går med den, men ja, nu är det dags att beställa. Nu står jag här på Håstensgrillen och väntar in min lilla matbit som jag beställt. Det var den där Big Insane Brutal Viking Steak, någonting sånt heter den. Det är första gången jag står utanför... Ja, studion kan man inte säga direkt, men första gången är det en utmaning utanför, ja, min lilla bubbla. Så fruktansvärt nervös nu, men det ska bli riktigt kul att prova på något så stort för engelska. Jag har köpt 2 stycken drickor, Pepsi och Zingo kan vara bra som smakbrytare, och sen har jag lite glasvatten hemma, så bra. Ja, får vi se hur det här går. Nu ligger den på stekning här. Det skulle ta ungefär en timme, 40 minuter att steka den här, så ja, kommer ta en liten stund, men det är nog värt det. 1 kilo entrecôte-bit. Oj, oj, titta här. Nu är det något. Där då, vilken pjäs. Där har du den. Tack så jättemycket. Smakar man till? Tack så mycket. Vad sa du? Det blir den tredje som heter öppnas. Jaha, det är inte så många mer? Ja. Okej, okay. Ja, men vi får la se. Jag lovar inte på allt. Men... Ja, tack så mycket. Ja, nu har jag äntligen fått min lilla, min gigantiska bit här. Jag valde att sitta ner istället för jag är inte så van vid att stå upp. Så där. Nej, men det är bara att köra igång här. Jag fick en liten fin kniv här, man. Ett svärd. Oj, oj. Ja, huggla in på köttbiten direkt här, så. Fy, jag har inte ätit idag, så det här ska bli riktigt gött. Mör och fin är den. Första tuggan. Men jag glömmer jag nästan. Jag kan ju faktiskt sätta upp en tid här. Det kommer lite kul att se faktiskt hur lång tid det tar. Står inte det ljudet den här gången. Det känns inte nödvändigt. Så, kolla så att det funkar och syns. Nej, det är perfekt. Ja, men sådär nu, jäklar. Nu sätter jag in på högar.
Mycket stjärna. Det är rådgård. Vilken bädd av bacon det var. Det var makalöst mycket bacon. Och vilken bit. Titta på den bara. Jag pratade med honom nu så sa han att den ligger lite över 1 kilo den här. Den ligger minst på 1 kilo när man har stekt den, så det är bra. Jag har inte sett mycket kvar på den här. Jag passar på att doppa lite. En del tuggande där. Det är lite sådana bitar som jag brukar kasta bort annars, men nu är det bara att tugga på. Jag fick ner den där. Nu tror jag faktiskt att det är bara 2 stumpar kvar här. Oops. Väldigt god dipsås här. Sådär. 16 minuter för köttbiten. Oh ja. Nu är jag fan sugen på att svälja ner lite. Gött. Ge oss på det paketet med bacon där. Det är saltare bacon faktiskt. Då kan jag lugnt säga att jag börjar känna av det. Det var väl behövde. Jag är sugen på att byta av den här, så här. Oj, nu vart det väldigt tungt. Jag måste bara sätta på kameran. Det börjar bli varmt där inne nu. Det var lite småljummet för början, men nu jävlar. Nu körs det av.
är jag klar med baconen. Nu är baconen klara. Det tog sin tid, men... så har vi den här lilla pottan då. Oj, oj, oj. Den här tar jag... kommer ta kol på mig, men vi får se hur mycket jag får in. Får ursäkta, men jag sitter och pratar med mig själv här. Så jag filmar mig samtidigt. Ja, då ska vi se. Fortfarande ska jag leta dem här. Nu är det dags att ta en sån här, tror jag. Åh, skål. Köttet är nere i alla fall. Står de och spanar lite på mig här i bakgrunden, så kolla hur det går för mig. Det blir lite tungt kan jag säga, men ja. Fan. Det var ett monster som hette duga. Men nu, det är så jag lite kvar. Pommesen är slut. Potatisen. Jag har mer potatis än pommesen där. Det är bara salladen kvar. Jävlar. Nu är jag mätt. Färdig. Yes! Jag tog den. Fy. Ja, det var inte illa faktiskt. Fy fan, vilken måltid. Här har du något.
något att bita i. Ja, fan vad stolt jag är nu. Jag är så jävla glad att jag klarar. Sådär. Startat från kameran igen. 51 minuter för cirka... Vi säger 52 minuter för jag började lite innan där innan jag lyckades få tidtagaren. Men jag klarade den. Vad en jävel att vara stor den där. Men... Fy fan vad gött. Vi får se om vi kan tillkalla någon. Och se så de kan godkänna mig. Eller man måste slicka av den här bädan först. Men jag hoppas inte det. Ja. Tillkalla honom som man får ett godkännande på här bara så. Och se vad han säger. Det var ingen utmaning. Ja, det räckte inte. En liten rockers glas. Titta där. En liten rockers helmet. En sån. Prova på. Glas. Ja. Ja, men tack så jättemycket. Tack själv, jag ska ta en bild på mig. Ja. Usch, vad fint. Ja, tack, tack. Yay. Det var inte illa. Har du på att explodera? Ja, nu vill jag inte flytta på mig. 2 kilos menyn vart det. Gick, men jävla nära. Nu står jag utanför. Jag har kommit till bilen, men fy fan. Jag orkar inte gå mer. Aj, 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 jävlar. Det tog en stund. Det tog 50, lite över 50 minuter. Jag lyckades få ner den i alla fall, det är jag glad för. Men jävlar, vilken meny. Ja. Det var det. Vi får se om jag kommer hit någon mer gång. Jag är inte så sugen just nu, men ja, det finns fler menyer. Så. Vi får se vad det blir nästa gång då. Jäklar. Jag måste visa det här va. Jag fick en liten hjälm. Det kommer bli populär där hemma. En keps. Ja, den kan jag använda i alla fall. Kniven. Hoppas man fick den bara. Och sen fick jag ett Rockers pubglas med. Den var fint. Den kommer jag använda hemma sen. Men, nej. Det var så pirrigt så jag såg inte så mycket. Men jag satt mest och koncentrerade mig hela tiden. Men jag lyckades i alla fall, det är huvudsaken, så hoppas ni gillar den här videon. Tack så mycket för att ni tittade och glöm inte att prenumerera och dela och skriva paraden nedanför så syns vi nästa gång. Hej då!